Nu är det dags för ännu ett program här på Globala torget på Bokmässan i Göteborg denna lördag när vi mycket koncentrerar oss på att prata klimat. Globala torget, det är ju där ett 50-tal organisationer och myndigheter som alla jobbar för att göra världen en smula bättre samlas för viktiga samtal. Hela arrangemanget samordnas av Olof Palmes internationella center. Och vi har pratat klimat på det höga och nu ska vi verkligen prata klimat på det lilla planet. Bokashi, om sa jag nu rätt, annars får de rätta mig sen. Kan det vara svaret på klimatkrisen med ett frågetecken? Och den som ska leda det här samtalet, det är Erik Halkkjær som nog många av er känner som reportrar utan gränser, ordförande och också chefredaktör nu för Naturskyddsföreningen Tidning Sveriges Natur. Så Erik, du får introducera dina medgäster här och så kör ni igång samtalet. Tack så mycket Björn. Ja, som sagt, Erik Halkkjær heter jag och jag är chefredaktör för Naturskyddsföreningens tidning Sveriges Natur. Och vi skriver ju och rapporterar om det mesta som har med natur och miljö och klimat att göra. Och det händer att vi ibland också rapporterar om odling och kompostering. Så det är ett sant nöje att få ha Emma Stille och Malin Sairo här som har skrivit en bok. Och det ska bara säga att det blandar ihop med titeln med seminariet. Men det heter det Bokashi helt enkelt, den stora boken. Och seminariet har ju titeln att det här ska vara svaret på klimatkrisen. Det låter ju... Det är ganska tuffa ord. Ja, men vi kan väl börja med att bara... Ja, varför har ni skrivit den här boken? Ja, men vi fick ju möjlighet att skriva den här boken i våras. Där vi har försökt samla all våran kunskap och erfarenheter om Bokashi som vi tycker är ett fantastiskt sätt för alla oss på en privat nivå att göra skillnad, att använda våra matrester till att göra jord. Någonting som verkligen är en bristvara idag. Vi har ju med Bokashi möjlighet att lösa, var en del av lösningen för två miljöproblem, och det ena är att det är en stor brist på odlingsjord. Vi har förlorat väldigt, väldigt mycket, mer än en tredjedel under de senaste 40 åren. Och sen har vi då väldigt mycket växthusgaser i atmosfären som är ett problem. Och med Bokashi så kan man faktiskt hjälpa till att vara en del av lösningen för båda de här miljöproblemen i sitt eget kök. Det där skulle jag vilja återkomma till, om det här med växthusgaserna, men för en lekman, kan ni beskriva, du ta hand om matrester, och det gör man ju, kan man göra en kompost, så att säga. Vad är egentligen skillnaden mellan en traditionell, alltså en vanlig kompost, och Bokashi? Ja, men med Bokashi så tar du tillvara på all näring. Med traditionell kompostering så dels är det en lång process, tar oftast ett år ute i trädgården. Men den avger också väldigt mycket växthusgaser. Med Bokashi så behåller du all näring i jorden där den behövs. Det är den stora skillnaden. Och vad betyder det? Det är japanskt. Det är japanskt och... vi har fått fram flera meningar, men den mest meningsfulla meningen är fermenterat material, vilket faktiskt beskriver väldigt väl vad vi faktiskt gör. Vi fermenterar organiskt material, alltså syrar det, precis som man kan syra mat för att kunna öka hållbarheten, så gör vi det med vårt matavfall. Så det är som en slags jäsprocess, kan man säga. Det finns en jästsvamp i som har en jätteviktig funktion i det här Bokashi-ströt, den här bakterieblandningen. Det finns också mjölksyrebakterier. Och sen har vi fototrofa urbakterier som alla då har en specifik funktion i hela den här processen. Och det som händer då är att mjölksyrebakterierna börjar med att syra matavfallet så att all näring och energi sparas. Och sen ner i jorden så kommer de fototrofa bakterierna att omvandla och fixera all kol och kväve så att den stannar kvar i jorden. Den kommer också faktiskt att dra ner kol och kväve från atmosfären. Okej, så då, du pratade tidigare om de här växthusgaserna.
jag tycker vi kommer ha att i boken står att ni, att man till och med minskar, alltså jämför som en vanlig kompost så minskar man växthusgas. Alltså är det mindre eller är det en minskning? Alltså om du jämför med vanlig kompost så att säga. Alltså själva bokashi-processen avger lite koldioxid, det gör den för att det finns en gästsvamp i och gästen kommer att andas ut lite koldioxid. Men väl nere i jorden så kommer de här bakterierna att, alltså när man, bokashi är ett sätt att återskapa mikrolivet i jorden och när vi återskapar mikrolivet i jorden så kommer den att dra ner kol och kväve i jorden där den hör hemma. Och jorden kan hålla dubbelt så mycket kol som atmosfären kan. Och kol i jorden gör väldigt, väldigt mycket nytta till skillnad från kol i atmosfären. Just det. Men, och du beskriver ju också, du nämnde ett år här va? Ja. Och det är jättetydligt och bra beskrivet i boken exakt hur man ska gå tillväga. Men skulle ni kunna beskriva lite, utan att vi tar ut hela seminarietiden, men lite hur man går tillväga i den här liksom, de olika stegen kanske? Det blir liksom olika lager om jag förstår hela rätt. Ja, men absolut. Det här är ju en väldigt enkel process och det var så jag fastnade för det. Jag är gammal odlingsnörd och älskar kompost. Men det här är ett väldigt snabbt och enkelt, smidigt sätt att hantera ditt matavfall. Så att det man helt enkelt gör, det här är en process som till skillnad från kompost bygger på att du har en syrefri miljö. Man använder de här bakterierna som Malin pratade om. Och sen så bygger man lager så att du har din lufttäta hink. Du strör lite bokashi-strö eller spray i botten. Lägger i ditt matavfall. Det gör man en gång per dag. Och så varvar man det. Varje gång du tömmer någonting i hinken strör du över lite eller sprayar. Och sen så när hinken är full så står den i 2 veckor inne i rumstemperatur. Och det är viktigt för att alla de här bakterierna ska kunna jobba optimalt. Efter de här 2 veckorna så är det klart att gräva ner eller blanda med jord. Och så fort det här materialet kommer i kontakt med jord, då börjar processen, omvandlingen till att bli jord. Jag tror en av de vanligaste frågorna vi får, det är ju människor som är förvånade när de öppnar sin hink för första gången och så ser det likadant ut som när man har lagt ner det. Och det är för att det är ingenting som händer i hinken. Materialet ser nästan likadant ut, utan det är just i kontakt med jord som den stora häftiga processen börjar. Jag får bara säga att det är inget synligt som händer i hinken. Det som har hänt som inte syns är ju på bakterienivå att allt det här materialet har bearbetats och syrats. Men den stora omvandlingen är ju just när materialet möter jord. När det är i samarbete med jordbakterierna i den biologiska, naturliga processen får omvandlas till näringsrik jord. Och Emma här, du brukar säga att du innehar världsrekordet på från en färdig bokashi-hink till färdig jord, så har du hur många dagar? 9 dagar. Jag vill ju också gärna uppmana till utmaning här. Så att utmana mig i det här rekordet, det är ju superkul. Men det är ju inte, hur kan du veta då att det är exakt, när vet man att det, om du nu utmanar människor här, när vet man att man är färdig klar? För det ser man. För på de här 9 dagarna så står du alltså med färdig jord. Så att när du har haft hinken i 2 veckor, det här är från en jordfabrik som vi brukar kalla det, som jag gjorde inne. Det var väldigt bra förutsättningar på ett badrumsgolv med lite golvvärme. Och sen så blandar man sitt bokashi-material med vatten, eller med vatten, med jord. Tittar jag på någon som dricker vatten här. Med jord. Och sen så lägger man på ett lager med jord ovanpå och sen så sköter den här processen sig själv. Och det kan ju såklart ta mer än 9 dagar utan att det är ett problem. Men det är riktigt häftigt. För när man gräver lite, krattar lite på ytan efter ett par dagar så ser man att det här materialet, ditt gamla matavfall, har börjat omvandlas till jord. Det är superhäftigt. Blir det någon vätska också? Någon restprodukt? Eller hur? Eller är det allt bara torrt material? När du fyller din hink, då produceras det en vätska. Och vi brukar kalla den för bokashi-vätska eller lakvatten. Och den, om man har en hink som har en liten kran längst ner, då kan man tappa ut den och den är supernäringsrik. Så den späder man ut 1 till 100 minst.
Och för alla er som odlar så vet ni att det brukar vara 1-10 i de förhållanden. Så det här är väldigt, väldigt näringsrikt. Och den använder du för att gödsla allting i princip. När man sedan gör sin jordfabrik, det skapar ingen vätska. Utan då är det själva omvandlingsprocessen till jord som sker. Och när du pratar, och det framgår också i boken, att det behövs ju värme. Alltså det kan ju inte stå ute på nu, till exempel utomhus. Det bygger i princip att man har inne i där man lever och bor. Inte det, skapar inte det, jag vet inte om det luktar eller små bananflugor eller vad det kan vara för något. Hur ska man säga, rumsren är metoden? Ja, alla som har syrat mat eller konserverat på det viset vet ju att det är en väldigt specifik doft, eller vad man ska säga, som är väldigt syrlig. Det ska liksom sticka lite i näsan. Och tycker man inte om den doften, då kommer man att tycka att det här luktar äckligt. Men sen är det ju en lufttät hink man ska ha. Och jag har min i mitt kök, jag vet inte vart du har din. Jajamän, också ja. I köket. Och när man öppnar då locket max en gång om dagen, därför att det ska vara så lufttätt som möjligt. Och har man då familjemedlemmar som tycker att det här är ingen trevlig lukt, då får man väl kanske passa på att göra det när de inte är i köket. Men är det så att det börjar lukta på ett annat vis från den här hinken, att det börjar lukta dåligt eller ruttet eller så, då är det någonting som har gått fel. Då är det så att de här bakterierna, Bokashi-bakterierna, har inte fått majoritet. Då kanske man får fundera på, vad har jag lagt ner som inte fungerar? Har jag lagt ner en stor klump med jättegammal möglig mat? Alltså introducerat förmultningsbakterier som har konkurrerat ut Bokashi-bakterierna. Så att även när man då har en då och då, som man kanske har en hink som faktiskt inte blev bra, så har man oftast, kommer man på anledningen till att det blev så här. Men det är just den här syrliga lukten. Bananflugor ska man säga, den kommer ju aldrig från Bokashin, men däremot kan den komma från jorden. Om man då till exempel köper påsjord och blandar i sin Bokashi-fabrik, så kan det ju mycket väl vara så att det finns ett gäng med flugor där i. Det man kan göra i en jordfabrik, om man nu vill ha den inomhus, jag som bor på landet, jag har ju en trädgård, men på vintern är det superbra att göra jordfabrik inomhus. Det är att jag gör min jordfabrik, jag trär över ett tygstycke och så har jag ett gummiband runt. Och om det nu är så att det kommer några flugor där, då håller de sig inne. Och sen efter 2 veckor eller 3 veckor när jag vill titta hur det ser ut, då kan jag ju göra det utomhus. Så det finns lösningar på det också. Men i korthet så kan, för den här metoden kan man ha i lägenheten, i sitt hus, alltså i stort sett var som helst där man bor. Absolut. Och det var ju också en av anledningarna till att vi ville skriva den här boken, just att samla alla de här erfarenheterna. För det här är ju verkligen en metod som passar för alla, som funkar för alla och som fungerar i både i vårat klimat. Du vill säkert berätta lite om Myanmar-projektet. Och är ju tänkt att kunna vara den här enkla klimatinsatsen som alla ska kunna göra. För det är ändå, vi kan komma till Myanmar sen, men jag tänkte, det är ändå, det här ska då möjligtvis vara svaret på klimatkrisen. Och nu, ni pratar om en hink i köket. Hur ska det i det här mikrokosmoset bli en lösning på klimatkrisen? Det kanske inte var riktigt våra ord att vi skulle lösa klimatkrisen, men vi tycker att vi är verkligen en del av lösningen på klimatkrisen, därför att när vi har liksom letat all forskning som har gjorts om Bokashi, så har vi också hittat att det finns ett amerikanskt forskarlag som har undersökt och räknat ut att om man skulle återskapa mikrolivet, vilket man kan göra med Bokashi och via andra metoder, på en fjärdedel av jordens odlingsyta, så skulle man, det här mikrolivet skulle faktiskt dra ner all av människan utsläppt koldioxid i jorden. Så att låta bakterierna vara en del av lösningen, att återskapa mikrolivet, att använda odlingsmetoder och att mata jorden med bakterier och näring som den faktiskt är på ett mer biologiskt naturligt sätt istället för kemiskt konstgjort sätt. Det är faktiskt en stor del av lösningen på klimatkrisen.
Och om man bara får lägga till det, jag tror att ja, men många av oss kan ju känna oss överväldigade också över den situationen som vi är i. Det här är ett väldigt handfast, enkelt sätt för alla oss som individer att ta det vi skapar och göra någonting bra av det. Att i det lilla bidra till ja, men en stor rörelse. För oss så skulle det ju såklart vara ja, men optimalt att ja, men företag, skolor, kommun engagera sig i den här frågan, för vi har otroligt mycket matavfall i våra offentliga miljöer, skolor, äldreomsorg och så vidare, där vi skulle kunna ta hand om vårt matavfall på ett annat sätt. Men man kan också börja i det lilla med sig själv. För jag tror att det var er tredje kollega Jenny som nämner i boken att hon vill ju bli en del av en rörelse. Är det någonting som ni känner att har ni fått vingar här i Sverige, eller känner ni att ni måste övertyga den här republiken att komma med i den rörelsen? Alltså, hur stort är det här i Sverige? Det växer explosionsartat skulle jag säga. Jenny Hallén då, som är från Nya Zeeland ursprungligen, som startade bokashi.se just för att hon hade klimatpanik. Hon kände till den här metoden och lärde sig mer om den och sökte på Google år 2007 och fick noll svenska resultat. Det fanns alltså ingen kunskap om detta i Sverige år 2007. Sen har hon kämpat och pratat med person efter person och varit deltagit på olika ställen för att liksom förklara att det här är någonting som alla människor kan göra. Så att efter 10 år av detta så var hon fullständigt utbränd, och det var precis då som det började ta fart och Sverige började liksom få en utveckling av Bokashi som var meningsfull. Och då anställde hon mig, och istället då för att lägga sig i en solstol och läsa en bok så åkte hon till ett av de mest klimatutsatta och fattiga länderna i världen, och det är Myanmar. Jag kan stoppa det bara för att ge en det här är ju jätteintressant, eftersom vi också befinner oss på den globala scenen här på torget på bokmässan. Just Myanmar, som är ett land som där ja, det pågår en väpnad konflikt och man har en svår utveckling, eller haft en svår utveckling av covid, och det råder utbredd fattigdom och många människor är småbönder. Så det här är ju jätteintressant att det finns en koppling just till Myanmar. Jag vill bara liksom utveckla detta innan du hoppar in i det ämnet, så du får jättegärna fortsätta. Hur har ni jobbat med det i Myanmar, kanske fram till den här kuppen då? För sen har det väl varit svårt, gissar jag. Absolut. Jenny ville fortsätta att jobba med Bokashi. Hon ville göra det med all den kunskapen hon hade samlat in på ett helt annat ställe då, nästan motsatt till Sverige då, där det är väldigt fattigt. Det finns knappt någon jord. De har sand istället för jord egentligen, och man har tappat kunskapen om vad som är organiskt material och vad som är plast, så att allting samlas i högar. Kossorna och djuren står och äter i den här plasten blandat med mat. Av någon anledning så hade hon en dragning till det här landet och åkte dit. Han då var där några år innan det var både militärkupp och pandemi. Hon hittade rätt människor av lokalbefolkningen som bara råkade sådär nästan magiskt dyka upp. Och hon startade Bokashi Myanmar, sponsrat då av vårat svenska företag Bokashi.se. Och det som de gjorde, det var att de började utbilda lokalbefolkningen om vad är organiskt material. Deras slogan var organic waste is not trash, så att de skulle sluta elda upp det eller bara låta det ligga där det faktiskt bildas metan och lustgas utsläpp. Så började de anlita folk som skulle samla in det här materialet. De började göra bokashiströ av ris, eftersom ris är någonting som finns väldigt mycket i Myanmar. De hyrde ett hus och en stor gård som de började då gräva ner bokashi-material och skapa jord. Började odla saker och hade alla på söndagar hade de visningsinsläpp då, att människor fick komma och titta och lära sig. De hade jättemycket utbildningar. Det är ju väldigt många nunnor och munkar där. Mycket kloster som de fick komma till och utbilda i hur man tar vara på matavfall. Så att
det var en otroligt stor, hon sa det, att hon hade inte tänkt sig egentligen att det skulle, att hon skulle, att det skulle börja så fort, men det verkligen explosionsartat blev en jättestor verksamhet där de hade så mycket människor som drogs dit och började förstå och kunde liksom sprida vidare den här kunskapen. Och de anlitade trash pickers kallas det, för att just samla in från stora marknader. Det är så otroligt mycket matavfall. Det är ju matmarknader där liksom allting bara slängs, och istället då så kan man använda det, göra fin bra jord, börja odla och få liksom ett kretslopp. Och sen då precis i februari 2020 så hade hon planerat en resa hem, och hon hann precis komma hem när pandemin slog till och landet stängdes. Och sen var det ju inte länge efter det som militärkuppen skedde där. Så att nu har landet varit stängt. Och det som Bokashi Myanmar-gänget har gjort då, det är ju att de har ju fått fly från sin Bokashi-gård. De har istället engagerat sig i att samla in pengar för att köpa ris och dela ut det till alla människor som svälter. Och nu har de faktiskt precis nu börjat kunna starta igång Bokashi-projekt igen. Så nu vet jag att de har projekt på olika kloster där de har kunnat starta igång med detta igen. Och bara, hur finansieras det här projektet? Ja, från början, de första tre åren, så finansierades det med dels då Jennys egna privata besparingar, och också från Bokashi.se. Vi sponsrade ganska mycket. Men sen så har ju de mer och mer fått möjlighet att faktiskt ta betalt för det jobbet som de gör, och kunna sälja jord, de kan sälja plantor, de kan liksom sälja utbildningar. Så att det här har börjat rulla på själv, och det var alltid egentligen meningen att det skulle göra det. Så att man kan säga att de som småbönder också har blivit småföretagare helt enkelt. Det kan man absolut säga. Och det finns, jag tycker verkligen, om ni tycker att det här låter spännande, sök bara på Bokashi Myanmar, för då kommer det upp hela den här fantastiska liksom historien från början, hur det började, och att de fortfarande liksom håller på mitt i brinnande militärkupp och pandemi, så är det faktiskt, de fortsätter. Tänker också, ni är väldigt engagerade och ni beskriver också i boken, men kan ni inte bara kort beskriva hur ni själva, alltså visst, när fick ni själva reda på vad Bokashi var? Vad kommer det här från? Det här engagemanget som ni har, är det Jenny som har bidragit, eller har ni själva fångat upp detta? Ja, för mig var det ju Jenny. Det råkade sig så att vi bor 7 minuter ifrån varann. Och hon var på alla marknader runt omkring i Säffle och pratade om Bokashi. Jag var på alla marknader för jag hjälpte min mamma att ha ponnyridning. Så att vi sågs då och då, och sen hade vi en gemensam bekant som tyckte att vi skulle träffas och prata just om hållbarhet och miljö och Bokashi. Så, där. Så att vi satt på hennes uterumsgolv i många, många timmar och pratade om Bokashi. Och sen då, det var 2011, så började jag med Bokashi. Och just det här som Emma beskrev förut, det här otroligt, otroligt snabba kretsloppet som sker, och jag har två små barn som då har blivit liksom vana vid att det bananskalet som man liksom lägger i Bokashi-hinken och sen gräver ner, att det är väldigt, väldigt snabbt i jord. Det har liksom blivit inbyggt i vårat hushåll, det här kretsloppet. Så att för mig var det, jag blev väldigt engagerad av bara av hur processen går till. Ja, men, och för mig är det ju genom Malin. Vi jobbade tillsammans på universum här i Göteborg ett par år, och jag är innebiten odlingsnörd, har en stor trädgård hemma och odlar på 1500 kvadrat ungefär, en total tomt på 3000. Så att för mig var det ingången, att kunna odla så mycket och så effektivt och skapa det här egna kretsloppet i trädgården. Och sen så tycker jag att man blir lite besatt av det när man väl kommer igång. Man vill bara veta mer, lära sig mer, för det är så häftigt. Och jag vill bara lägga till en sak som föregående talare pratade om här på scen. En av de stora fördelarna med den här processen, det är att man inte behöver vara rädd för årstiderna.
Jag vet att de sa att så här, ja, man ska ha en väderapp för att titta på när man ska gödsla. Det behöver man inte tänka på med den här processen. Här kan man gräva ner i jorden. Näringen, kolansamlingarna stannar där. Och för mig har det varit otroligt viktigt ur mitt odlingsperspektiv att inte bara ha vissa tillfällen på åren där jag kan jobba med min jord, där jag kan jobba med min trädgård. Jag har också haft två små barn hela tiden. Så det måste vara enkelt. Så att när jag hittade den här metoden så blev jag verkligen biten. Det är intressant att du nämnde tidigare här med syra som man håller på med hemma med vad det kan vara med, ja, det kan ju vara surdegsbröd på något så enkelt, eller fermentera grönsaker eller så. Det finns ju en trend just nu med mycket, så vi har det här i det förra numret, men i det senaste numret som kom ut av tidningen så pratar vi just om alkoholjäsning, hur man hemma, ja, kan alkoholjäsa drycker. Så det är väldigt intressant att även bokashi och kompostering är en del av den här mer hemmahushållstrenden, kan man väl säga. Och vi ska börja runda av. Jag tänkte om ni skulle vilja ge några tips för dem som ändå känner att nu det här ska jag kanske sätta igång med. Vad är det man ska, var ska man börja någonstans? Ska man åka och köpa en bokashi-hink eller vad är det någonstans man, vad är det första man behöver göra? Vad ska man tänka på? Ja, jag tycker att det man ska tänka på egentligen är bara att våga börja. Därför att när man väl vågar börja, då kommer allting att lösa sig. Det man behöver, det är ju en lufttät hink. Det behöver inte vara en dyr designad med kran. Det kan vara en gratis majonnäshink från någon butik med charkavdelning eller en pizzeria. Så började jag och gjorde det i flera år. Det gick jättebra. Och det som man behöver också, det är ju de här bakterierna. Så det behöver man ju skaffa och köpa. Det duger inte med yoghurt eller risvatten, utan det ska vara just bokashiströ eller bokashispray. Det är drygt och det är inte särskilt dyrt. Så, och det håller länge. Så att det är liksom, det får man skaffa. Och sen kommer allting att man kommer lista ut. Man får testa sig fram. Det som vi har skrivit i boken är ju på alla möjliga sätt som du kan bo, på alla möjliga sätt som du vill odla, så finns det liksom möjligheter. Och det som är ju att man får hitta sitt sätt som funkar för en. Det som funkar bäst för mig fungerar ju nödvändigtvis inte bäst för Emma. Så att våga prova, skulle jag säga. Det är väldigt svårt att misslyckas. Det här är en väldigt förlåtande metod. Och det vet jag, för jag är en slarvig odlare och alltid tidspressad. Så att det vet jag, tro mig. Det är bara att köra. Det låter ju jätteskönt. Men då ska vi runda av och ska tacka er för att ni kom hit. Och ni signera böcker här nu efteråt? Eller? Ni stannar kvar här vid sidan av scen, tror jag. Ja. Så att då står det är böckerna som ligger där borta kanske. Ja, men då är ni välkomna och ni vill prata mer med Emma och Malin. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Tack. Ja, men stort tack Erik Jenny.